Relaterad av svaret från statsrådet Märta Stene vid Miljöpartiet på interpellation 633 av Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna, kvotering av kvinnor. Och ordet går då först till statsrådet Märta Stenevi. Varsågod. Tack, fru talman. Ann-Kristin From Utterstedt har frågat mig på vilka grunder jag har kommit fram till att kvotering utefter hudfärg och födelseland ska genomföras och hur jag avser att genomföra idén om kvotering utifrån hudfärg och födelseland. Interpellanten har också frågat mig om jag anser att kvotering utifrån hudfärg och födelseland kommer att bidra till ett integrerat samhälle och om så är fallet på vilket underlag jag grundar min uppfattning. Vidare har interpellanten frågat mig om jag anser att kvotering utifrån hudfärg och födelseland kommer att bidra till ett sammanhållet Sverige och om så är fallet på vilket underlag jag grundar min uppfattning. Och om jag avser att verka för att utrikesfödda kvinnor ska kvoteras till några speciella maktpositioner och i så fall vilka. Vidare frågar interpellanten om jag anser att Sverige som land kommer att vinna på att vita inrikesfödda kvinnor lämnar över makt till utrikesfödda kvinnor, vilket underlag jag grundar min uppfattning på. Samt om jag anser att en kvinnlig kvotering utifrån hudfärg kommer att bidra till att vårt svenska samhälle blir mer jämställt och i så fall vad jag grundar min uppfattning på. Slutligen har interpellanten frågat mig på vilket sätt jag avser säkerställa att diskrimineringslagen och dess skrivelser om diskriminering på grund av etnisk tillhörighet inte kringgås och mer makt ges åt utrikesfödda kvinnor genom kvotering. Fru talman, diskriminering har ingen plats i Sverige. Den ska bekämpas med samhällets fulla kraft och inom alla samhällsområden. Diskriminering på grund av bland annat kön eller etnisk tillhörighet är förbjuden enligt diskrimineringslagen och gäller bland annat arbetsliv. Alla arbetsgivare är skyldiga att arbeta främjande och förebyggande mot diskriminering och på annat sätt verka för lika rättigheter och möjligheter oavsett bland annat kön och etnisk tillhörighet. Jag har inte föreslagit att införa kvotering på grund av etnisk tillhörighet eller hudfärg. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack, ministern, för svaret, även om det var väldigt, väldigt kort. Miljöpartiet är ett väldigt litet parti i Sveriges riksdag som har väldigt stor makt i vår regering. I det här fallet i form av en jämställdhetsminister. Man har stor makt över svenskarnas vardag. Det är kvotering, det är genusidéer, det är splittring i landet. Och det här kommer att fortsätta så länge Miljöpartiet har inflytande. Mina frågor till Stenevi som ministern just läste upp har sin upprinnelse i en podcastintervju där Stenevi resonerar om maktstrukturer. Och nu är dagen äntligen här som jag har väntat på att få stå här i talarstolen med ministern och diskutera det här. För nu ska äntligen ministern få berätta för alla svenska, vita, inrikes födda kvinnor, inklusive antar jag Märta Stenevi själv, hur vi ska väljas bort ifrån positioner och var vi ska förpassas. I den här podden, i intervjun, så har Stenevi sagt ordagrant: ska någon få makt måste någon annan lämna ifrån sig den. Ska en ny grupp få makt i samhället så kommer någon annan grupp att behöva dela med sig. Ska utlandsfödda kvinnor få makt? Ja, då kommer vita inrikesfödda kvinnor också att behöva flytta på sig. Hur menar Stenevi att det här bortvalet av vita inrikesfödda kvinnor ska gå till om det inte ska ske genom kvotering? Det är ju precis genom kvotering som allra helst Miljöpartiet, vänsterkanten, under många år har ägnat sig åt könskvotering för att få in fler kvinnor. Och hur menar Stenevi att man ska lyckas ifrån regeringens håll att få in fler utlandsfödda kvinnor, att vita svenska kvinnor ska flytta sig om det inte ska ske genom kvotering? Stenevi delar upp befolkningen lite vi och dem, och tanken är att vi som individer, vi ska behandlas olika beroende på vilket land vi är födda i och beroende på vad vi har för hudfärg. Det här är något som vi i mitt parti som jag tillhör brukar anklagas för men aldrig har ägnat oss åt. Men här ser vi ett regeringsparti som faktiskt ägnar sig åt precis det man anklagar andra för att göra.
Det här är en otäck samhällssyn och det visar att regeringen med Stenevi i spetsen inte har lärt sig någonting av historien. Märta Stenevi är inte vilken medborgare som helst. Hon är minister i Sveriges regering. Hon kommer att få stå till svars för uttalanden som hon gör. I det här fallet ett uttalande som har skett i mysmedia på Miljöpartiets hemmaplan utan några jobbiga följdfrågor. Och det innebär att vi ledamöter i Sveriges riksdag, vi får ställa lite följdfrågor vad ministern egentligen menar när journalistiken inte klarar av det. Så, fru talman, Märta Stenevi är vita, svenska, inrikesfödda kvinnor svaret skyldig. Hur ska ministern bete sig för att flytta på oss allihopa? Eller hur stor del av oss ska flytta sig för att andra ska komma till? Tack. Tack. Och innan debatten fortskrider så även här vill jag påminna om att det handlar om regeringen som ministern svarar för här. Så att det inte blir en allmän partidebatt. Då går ordet till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, men tack så mycket, fru talman. Och först så vill jag dels tacka ledamoten för frågan. Och jag tycker att det är fint att hon har sett fram emot debatten. Och självklart ska riksdagsledamöterna också ställa frågor. Och jag inser också att jag naturligtvis måste svara för mina uttalanden. Och därför ska jag vara supertydlig direkt. Jag tror att jag har varit det innan i de tidigare interpellationsdebatterna också, men ska vara det igen. Till såväl Ann-Kristin From Utterstedt som till alla andra svenskar som eventuellt lyssnar på detta. Så är det att jag föreslår ingen kvotering. Jag föreslår inga som helst tvångsåtgärder. Jag har pratat om att om man ska kunna ta sin plats i samhället så måste vi bryta med den strukturella rasismen. Och jag tror att både de inrikesfödda kvinnor som lyssnar på detta och de utrikesfödda kvinnor som lyssnar på detta och alla andra som lyssnar på detta håller med om att vi inte idag spelar på lika villkor i samhället. Jag har ingen önskan att dela in befolkningen i grupper. Men jag har en stark önskan att belysa den indelning och de ojämlika förutsättningar som vi idag har i samhället och som vi idag har för att kunna ta tillvara våra demokratiska rättigheter. Det däremot är en grundtes för mitt politiska värv att utjämna de skillnaderna, att bryta diskrimineringen och att bryta med den rasism som drabbar utrikesfödda kvinnor i Sverige idag. Så att vi i den här salen ska göra det möjligt för utrikesfödda att också ta en plats. Och det är vad jag har talat om och ingenting annat. Sen finns det en lång rad frågor kring kvotering i interpellantens fråga, fru talman. Men alla de frågorna faller på det faktum att jag inte har föreslagit någon kvotering. Och jag har inte föreslagit några som helst tvångsåtgärder. Så det är mitt, hoppas jag, oerhört tydliga svar till Ann-Kristin From Utterstedt och till alla som lyssnar på den här sändningen. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket, ministern, för dina svar hittills. Jag noterar och konstaterar att ministern säger att ingen kvotering ska ske. Då betyder det också alltså att det gäller ju också kön då, då. Det ska inte ske någon kvotering längre när det gäller till bolagsstyrelser, det här jämställdhetsarbetet som man har ägnat sig så många år åt. Då betyder det att det arbetet är slut numera. Och det välkomnar vi Sverigedemokrater, det måste jag säga. För vi är inte för att kvotera. Vi tycker att en kvotering innebär att man som individ och människa inte får visa upp sin styrka, sin kunskap, sin kompetens för en viss uppgift. Utan man blir tillsatt på grund av sitt kön. Det tycker inte vi är rättvist och riktigt. Det framkallar också en osäkerhet, det är jag helt övertygad om, hos den individen som har blivit tillsatt på ett uppdrag eller en post. Har jag hamnat här bara för att jag är kompetent och har rätt personliga egenskaper? Eller är jag hitplockad bara för att jag har ett speciellt kön?
Men då har ministern varit tydlig. Ingen kvotering framöver, vare sig det gäller kön eller vilken hudfärg man innehar. Det här är intressant. Om man granskar Miljöpartiet, det är ju faktiskt så, fru talman, att Miljöpartiet ingår i regeringen. Märta Stenevi är miljöpartist och minister som har hand om jämställdheten. Och å ena sidan, om man får ta del av Märta Stenevis tankar, så är kön en social konstruktion som är helt ovidkommande och vi ska anses som könlösa. Vi ska få tillhöra vad vi vill. Om det är man eller kvinna eller vad det nu kan vara, det är helt ointressant. Men å andra sidan i Märta Stenevis tänk så är könet helt avgörande för att man ska uppnå jämställdhet i samhället. Därför att jämställdhet är inte uppnått enligt ert sätt att tänka förrän man har en tydlig jämställdhet mellan könen i en bolagsstyrelse till exempel. Enligt mitt tänk så är det här, det blir precis det omvända, det blir precis tvärtom. Där kompetens och lämplighet helt sätts åt sidan. Vi ponerar att en styrelse med 6 personer ska tillsättas. 3 kvinnor, 3 män enligt Stenevi, det är glasklart. Men vi leker med tanken att 3 kvinnor har tillsatts, det är alltså 3 platser till män kvar. Då kommer en fjärde kvinna med helt rätt kompetens, helt rätt personliga egenskaper. Men nej, tyvärr, hon får inte den platsen därför att nu är det 3 män som ska tillsättas. Och det här resonemanget, det faller på sin egen rimlighet och det är därför jag som sverigedemokrat helt är emot kvotering. Man kan och har möjlighet i Sverige att komma väldigt långt, vare sig man är man eller kvinna. Vi har rätt till utbildning, vi har rätt till föräldraledighet, båda könen och så vidare och så vidare. Jag tycker att den här synen på individer, att vi ska ses som att tillhöra en grupp snarare än unika individer. Jag gillar inte den synen om jag ska uttrycka mig enkelt. Jag tycker att vi ska ses som unika individer som har vår personliga lämplighet till olika positioner och platser. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Först och främst så sker det ingen kvotering till bolagsstyrelse idag. Det vet säkert riksdagsledamoten också om, hoppas jag. Det finns ett tillkännagivande i riksdagen och regeringen kommer inte att lägga fram någon sån lagstiftning heller. Jag har också då varit väldigt tydlig idag med att det inte är det jag pratar om i den här podden och att det inte finns några sådana förslag. När det gäller meritokrati, att få uppdrag och möjligheter baserat på sina kunskaper, så finns det ingenting som motverkar meritokrati så effektivt som diskriminering. När vi ser hur afrosvenskar behöver ha en oerhört hög utbildning för att ens komma upp i samma lön som personer med en betydligt lägre utbildning, det är inte en meritokrati. Det är inte att få möjligheter utifrån sina individuella kunskaper och färdigheter, utan det är diskriminering. Och det arbetar vi emot. Och hela syftet med att belysa det är just att kunna motverka det. Jag har ingen önskan att dela in befolkningen i några grupper, men jag har en väldigt stark önskan att belysa de skillnader som sker för att vi ska kunna motverka dem. Så vill jag visa på den strukturella ojämställdheten mellan män och kvinnor, som till exempel innebär att representationen i bolagsstyrelserna nu är sämre än vad de har varit tidigare och att vi halkar efter våra nordiska grannländer när det gäller representation i bolagsstyrelsen. Absolut vill jag belysa det. Vill jag belysa den strukturella rasism som innebär att människor på grund av etnicitet, på grund av hudfärg, på grund av härkomst, på grund av religionstillhörighet har svårare att få jobb, har svårare att ta sig in i samhället, har svårare att använda sina demokratiska rättigheter, utsätts för oerhört mycket hat och hot? Absolut vill jag belysa det. Står jag upp för transpersoners rättigheter att identifiera sig själva vilken dag som helst?
Men jag tackar för Ann-Kristin From Utterstedts syn på detta. Jag representerar i det här rummet regeringen och mitt arbete som statsråd. Vi kommer inte att lägga fram någon kvotering. Och jag vill vara enormt tydlig med att vi kommer däremot att fortsätta motarbeta den strukturella ojämställdheten, den strukturella rasismen, och vi kommer att värna hbtqi-personers rättigheter oavsett vad ledamoten känner och tycker i den frågan. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Ann-Kristin From Utterstedt. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och jag noterar att man halkade in här, ministern halkade in på hbtqi, och där har inte jag varit i min... Likväl som ministern talar om att hon talar inte om kvotering, därför är den här interpellationen egentligen inte relevant. Men vi lämnar det åt sidan, och jag anser fortfarande att ministern är svenska, vita, inrikesfödda kvinnorsvaret skyldig. Jag tycker inte att ministern har lyckats förmedla ett svar på frågan vad hon egentligen menade i den här intervjun. När ministern sa att vi ska flytta på oss, för det var det ministern sa. Man kan ju lyssna på det här i efterhand. Och jag skulle uppskatta om en minister för Sveriges regering verkligen var tydliga till svenska folket vad man egentligen menar. Och vad det gäller diskriminering så finns ju faktiskt diskriminering av svenskar också. Vi kanske inte är helt överens om det. Det får väl ministern svara för. Men jag anser absolut att det finns en sån diskriminering. Sen skulle jag bara vilja beröra viljan att arbeta till exempel. Nu har jag ingen klocka. Jag ser att tiden inte har... Jag försöker justera här. Så. Ja, tack så mycket, talman. Jag noterar att man diskuterar egentligen inte heller viljan att komma i arbete, att vara i bolagsstyrelser eller så. Den viljan kanske inte finns hos alla, och den ska man inte påtvinga heller egentligen de som inte vill. Jag tror inte att vi kommer så mycket längre i den här debatten, men jag återkommer gärna med lite andra frågor som berör ungefär det här arbetet som jag hävdar är ett kvoteringsarbete, men som ministern inte riktigt. Men jag ska ställa om en interpellation på ett annat sätt, så kan vi fortsätta diskutera de här sakerna då. Vad jag kan se är bara en dubbelmoral ifrån Stenevis sida utan dess like, med moraliska pekpinnar om hur andra ska leva. Tack. Där man kanske själv inte alls lever på det sättet. Man lever inte som man lär. Tack. Tack. Och därmed fick ledamoten lite extra tid. Så tid för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Och den här gången ska klockan fungera. Tack så mycket, fru talman. För 100 år sedan så hade ingen kvinna i Sverige röstat i ett riksdagsval. Den allmänna och lika rösträtten som infördes då var bland annat resultatet av flera kvinnoorganisationers ihärdiga och uthålliga kamp. Idag finns fler kvinnokamper att ta. Den här regeringen arbetar stenhårt mot mäns våld mot kvinnor. För kvinnors ekonomiska självständighet. Men kampen idag handlar också om att alla kvinnor ska inkluderas. Att alla kvinnor idag inte kan utnyttja sina demokratiska rättigheter fullt ut. Jag som kvinna som är engagerad i politiken får min beskärda del av kritik, hot och hat, absolut. Men det är ingenting i jämförelse med vågorna av hat och direkta hot som mina kvinnliga muslimska, judiska och eller rasifierade kollegor på lokal, regional och nationell nivå får. Hatet mot kvinnor är grovt. Hoten är ofta sexuella. Hatet har ett enda syfte, och det är att tysta. Att skrämma, att hejda kvinnor från att ta sin plats i samhället. Detta är rasismen idag. Om fler ska kunna använda sina rättigheter så måste rasismen motas och diskrimineringen motverkas. Det är meritokrati, inte kvotering. Då går det inte att blunda, för då har vi inte en demokrati på lika villkor. Då har vi inte ett samhälle där alla kan engagera sig politiskt och förvänta sig lika behandling. Och det kan inte jag och den här regeringen acceptera.
Kvinnorättskämparna för 100 år sedan såg till att vi kvinnor idag får rösta och att jag kan stå här som kvinnligt statsråd i en regering idag. Jag kommer inte att sluta kämpa förrän alla kvinnor, oavsett hudfärg, fullt ut kan utnyttja sina demokratiska rättigheter. För ingen kvinna är fri förrän alla är fria. Med det så hoppas jag att jag har svarat Ann-Kristin From Utterstedt på hennes fråga. Tack, fru talman. Tack för det, och därmed var debatten med anledning av interpellation 633 av Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna, kvotering av kvinnor avslutad.